När jag fick mina första två skor så jag blev väldigt glad, för det var ju något som jag aldrig hade testat innan. Att få sina första par tåskor, då har man kommit ett stort steg till att bli ballerina. Skolan har ett eget tåskoförråd och vi får våra tåskor gratis. Man behöver absolut inga förkunskaper innan man kommer in på skolan till årskurs 4, för att vi lär dem här att dansa på tå från början. När jag gick i fyran och var 10 så fick vi våra första demi-pointskor, och det är för att stärka foten så att man är redo när man får sina första tåskor. Att få sina första par tåskor, det är nog den största drömmen för alla som kommer in på den här skolan. Dels är det ett redskap som de använder för att kunna dansa som en ballerina, men det är ju också att bli ballerina. Bara de kommer in i det här rummet så lyser deras ögon. Första gången jag såg en riktig ballerina med tåspetsskor och tutu så var det i Nötknäpparen. Hon hade precis en sån här tutu. Kjolen står rakt ut så att man kan se hela benen och när man står på tå. När jag blir större och nu så vill jag gärna dansa på scen och ha en sån här tutu och stå på tåspetsskor. När de får de här tåskorna, det är då det händer. Jag tycker man ska söka till Svenska Ballettskolan, för att då får man dansa varje dag och prova såna här kostymer och stå på scen och dansa med sina vänner.